Ska vi säga nosen först? Gunnar Johansson. Delar ut priser till Leif Vitasp. Gunnar Johansson och hockey. Ja, vilka du håller på, det behöver väl inte fråga om. Men... Nej, färgerna syns va? Hur går det i kvalserien då? För det kom ni väl, eller? Ja, de sista matcherna har gått bra, men vi får väl se. Det är några matcher kvar som ska krigas om. Vad kan vi berätta om Zigzag Life? Kan du berätta hur den här hästen kom in i din träning? Ja, den här är en bekväm sak och han kan mycket faktiskt, men det är sällan han visar det på rätt sätt. Sist vann han exakt med samma marginaler, så det kanske finns lite skall i han ändå. Vad tänkte du 500 meter från mål när Björn bara sitter där i ledningen och kör mot en häst och det var just din? Nej, jag hade lite känsla för de var så iskalla, de som satt utvändigt om mig, och Björn tror jag inte skulle orka hålla sin kvar så länge, så att luckan kom i grevens tid. Men tog han så värst mycket i början på upploppet? Nej, men då släppte Björn och då gick jag fort också. Och när du var först över mållinjen, det kände du? Ja, det tyckte jag handigt. Vilken form du har på stallet? Ja, det är vintern, då brukar jag ha form. Har du någon förklaring till just det där, än att det bara är vintern? Nej, men hästarna har varit friska och fräscha hela säsongen, eller hela hösten också. Och jag har kunnat jobba på dem precis som man har velat. Och det är bra resultat. Resten av kvällen? Jag vill inte plats chansen med de här två som jag har. God tur. Tackar. Leif Vitasp inleder V65-spelet. ATG.